Już? Ale już, tak. No, siema, hej. Hallå där. Ja, hej, hej. Jag kanske missade dig förut någonting, för jag hade samtal i den andra telefonen. Nej, det är ju sånt. Ja, jag har så mycket. Nu sitter telefonen hela dagen. Ibland så är jag helt tyst. Ja. Alltså, det är fort jag ringer så, någonstans. Ja. Du ringer flera gånger än andra telefoner. Ja, okej. Du har slutat på Skatteverket? Ja, jag har gjort. Vad gör du nu då? Ja, nu har jag bara ledigt i sommar. Sen får vi se om jag får ett nytt uppdrag. Så det är lite lugnt just nu. Det är lite lyxlira som måste man då. Ja, det är lyxlira. Ja, men det är lite grann. Ja. Jag är gammal också. Ja. Så gammal är du, vänta. Hur är det då? Hur är det? Ja, det är huvudet upp på fötterna ner. Huvudet är det där. Huvudet upp på fötterna ner. Ja. Ja, jag håller på med en segprocess. Ja, det vet jag. Ja. Jag vet att du håller på med det, men det är inte så förfärligt. Men det är jättemycket insatt. Jag får lite grann vid sidan av, men inte någon mer detaljer. Jag har det så himla dåligt. Och den här telefonen, den är inte bra. Nu då? Nu försöker jag hålla en telefon här. Ja, det är lite bättre. Det hörs lite bättre, va? Det hörs lite bättre. Ja. Ja, men berätta om vad du... Ja, alltså det här borde ju vara klart för ett år sedan, kan man tycka. Men enligt min uppfattning så har ju inte handläggningen av målet gått särskilt bra heller av domstolen. Men hur ligger det i tingsrätten? Det kör ju det, va? Ja. Man vidtar ju inte handlingsåtgärder, inte ens på yrkande om man besvarar inga frågor. Så att det, som jag ser det, så är det är inte utrett på det sätt som dess beskaffenhet kräver, som det heter, va? Nej. Samtidigt har man lagt ett stupstocksföreläggande, som det heter då, på mig, att jag ska ange min bevisning här med väldigt kort tid. Utan att jag vet vad det är jag ska föra motbevisning om. Alltså bevisningen ligger på arbetsgivare när det gäller arbetsrättsliga eller laguppsägning i alla fall. Ja, precis. Och domaren här har nog inte läst någonting som... Hon läser ingenting som ges in, och då tar hon inte... Då tar hon inte målet framåt, va? Nej. Så kan det ju vara så. Hon kan ha fått kritik här nu för att det har tagit lång tid. Jaha. Och då förelägger hon mig att inkomma med en slutlig bevis innan jag ens vet vad jag ska motbevisa någonting. Ja, okej. Men jag försöker ju plocka ihop någonting så gott det går. Ja. Mm. Så det är också därför som jag ringde. För jag har några grejer som jag skulle fråga dig lite om. Jag ska bläddra mitt block här, vad jag skrev upp på någonstans. Jag hänger på det där. I och med att du inte jobbar med Skatteverket längre, kanske du känner dig friare och berätta saker i tingsrätten också, tänkte jag. Ja, då sa jag att jag känner mig friare att berätta i tingsrätten. Ja, han skulle vara om du jobbar fortfarande. Vad ska jag berätta för? Eller vad är det för någonting du... Ja, det är så här. Du undrar, eller börja den änden då, så får jag höra om det är något jag kan bli glad med. Ja, det är så här, jag överväger... Eller, jag avser att fatta beslut här nu inom kort vilka personer som kan behöva höras i målet, så att säga. Nej. Mm. Och det är därför som jag är med dig då. Ja. Jag skulle kunna referera till det. Det är ju egentligen bara principfrågor här, inte själva. Jag jobbar ju inte med individuella ärenden, vet du. Man gör ju inte det på rätt eget, men det ligger strikt på chefsansvaret, eftersom regionchefen och nere via
kontorschefen och sektionschefen och sådär. Så att i min roll så jobbar jag aldrig med individuella frågor. Nej. Det är det här blir... Jag har ingen... Har jag aldrig haft tillgång till inte mina handlingar och akter och liksom på något sätt. Jag har inte hela på det heller där, så att det är bara... Sen hur mycket... Du ser, vänta. Nu har jag det väl? Jag har det lite... Ja, nu gör jag så här igen. Nu vinklar jag så här igen. Ja. Ja. Vad har du för kännedom om de avropade konsulttjänster, om man säger så? Det är väldigt lite. Alltså, i ditt fall så har jag nog... Det är nog nära nog noll. Generellt vad de erbjuder för tjänster och sådär. Möjligen, men där är nog personalenheten. Enhetschefen för personalen, den som är chef för personalenheten. Mm. De här tjänsterna man avropar. Om man ska uttala sig om vad det är som någon enskild tjänsteman eller konsult. Eller dels den här typen av ärenden, vilken erfarenhet de har och hur de hanterar dem normalt sett i ett ärende. Det tror jag nog. Det tror jag nog att det är personalenheten. Kanske inte. Ja, möjligtvis hon, men sen finns det ju en chef som heter Ann-Kristin Hagner. Ja, det känner jag igen. Ann-Kristin Hagner, hon är chef för personalenheten, åtminstone numera. Ja. Men hon har varit under den här våren också. Och vinter, ja, säkert tillbaka till ett år i alla fall. Ja, det här... Ingrid Hanster är en av underlidande till den här Ann-Kristin Hagner. Men så Ingrid Hanster sitter under... Ingrid Hanster, nivån under Ann-Kristin Hagner. Ja, just det. Anna Rinsegren har ju avlidit. Ja, jag vet. Jag hörde det. Ja. Det var tragiskt. Ja, tragiskt. Det var det verkligen. Har hon varit inblandad? Ja, hon har ju varit inblandad. Men det kommer jag ihåg lite grann från början. Ja, men det känner jag igen. Ja, men för inledningsvis, det står ju så. Ja. Ja, precis. Då, så, men det är riktigt, det kommer jag ihåg. Ja, de blir dåliga. Ja, det är riktigt bra, var det grenet då, eller? Just det stämmer. Ja, Kristina Grenet. Men under den längsta tiden där så är ju Ann-Kristin som har varit avropad då. Just det, jag och Ann-Kristin har varit i kontakt med i något annat sånt här. En annan är en förhandlingsärende som jag hade. Det var väl den här. Annars som tar här eller så att då lärde jag känna en Rinsegrin, men det gjorde jag bara det. Hon är mitt tycker, var det mitt tycker väldigt professionellt. Ja, ja, jag hade ju vissa farhågor där att i och med att det drog upp på tiden att det skulle kunna bli så pass dåligt så att hon inte kunde vittna. Ja, verkligen. Men jag blir det också. Så att, ja, tragiskt.